Ja, jag ska läsa upp tre verser här ifrån den heliga bibeln om hur viktigt det är att lyda Jesus och inte bara ha en intellektuell tro, utan man måste göra vad han säger för att komma till himlen. Jag läser först. Jag kan börja med Jesus egna ord. På ett ställe säger han kämpa för att komma in genom den trånga porten, det vill säga in i himlen. Men här i Matteus 7, 13-14 säger han: Gå igenom den trånga porten, den port är vid och den väg är bred som leder till fördärvet, och det är många som går in genom den, det vill säga hamnar i helvetet, som lever sina egna liv som de vill och struntar i Gud. Det menas att det är de då som går den breda vägen. Men den port är trång och den väg är smal som leder till livet, och det är få som finner den. Och i Filipperbrevet 2:12 så säger Paulus: Därför mina älskade, liksom ni alltid har varit lydiga, ett viktigt ord, att man måste vara lydig, det vill säga till Jesus. Så arbeta, ett viktigt ord, arbeta med fruktan och bävan på er frälsning. Inte bara som när jag var hos er, utan ännu mycket mer nu när jag inte är hos er. Och jag läser avsluta med en vers till. Och det är första Korinthierbrevet kapitel 15, vers 58. Där står det: Var därför fasta och orubbliga, mina älskade bröder, och arbeta alltid hängivet för Herren, eftersom ni vet att ert arbete i Herren inte är förgäves. Så där ser ni alltså, det går inte bara att bara ha en tro på Jesus och leva som djävulen själv. Man måste lyda honom för att komma till himlen. Ha det bra.